och 12 Gilt Boko Björn Goop, 100 meter knappt till start. De är iväg. Vi har invändigt ett Hallas Rebell. Då kommer Åke Svanstedt med nummer 5 Candy Fantasy och tar över galopp för 3 Glide Slope. Fram i ledningen alltså nummer 5 Candy Fantasy. Först i andra spår 8 Glory Southwind på gång i spåren då nummer 12 Yield Boko. Det är Björn Goop som kommer här via spåren med 12 Yield Boko på väg att ta över täten. Gör så här cirka efter cirka 500 meter, då är det halva varvet inlett på en 15. Nummer 4, Le Vent Enchanté, är det som är på gång via tredje spår. Kommer fram snett utvändigt den ledande nummer 12 Yield Boko. Vi har 5 Candy Fantasy i rygg på ledaren, sen följer nummer 8 Glory Southwind. Då styr Örjan Kihlström till avancemang med nummer 9 Maharadja. Det är nummer 9 Maharadja som kommer via tredje spår här med 1200 meter till mål. Upp mot 1000 meter har vi nummer 12 Yield Boko. Han varvar på en 17,5. Man såg fram emot en kamp i kriteriet. Det blev inget av den gången. Här på Dalatravet Romme har vi dem nu sida vid sida ute på slutradan. Nummer 12 Yield Boko och nummer 9 Maharadja. Dryga 800 meter återstår. Som tredje följer 5 Candy Fantasy. Galopp för 4 Le Vent Enchanté. Vi har dem här med 700 meter kvar i en längdsledning. 12 Yield Boko. Snett utvändigt finns 9 Maharadja med som tredje nummer 5 Candy Fantasy. Invändigt sen ett Hallas Rebell har på utsidan 8 Glory Southwind. De ska in här i slutsvängen. Nummer 12 Yield Boko leder med 9 Maharadja utvändigt. De är inne i slutsvängen, knappa 400 meter återstår. 12 Yield Boko leder utvändigt 9 Maharadja. Långt nerifrån 10 Noras Bean, 11 Blue Rock, men först inne på upploppet. Nummer 12 Yield Boko följd av 9 Maharadja. Nummer 12 Yield Boko följd av 9 Maharadja. Än så länge har han greppet Björn Goop, nummer 12 Yield Boko. Några längder före 9 Maharadja i klar ledning här. Nummer 12 Yield Boko.